Men titta, det här blir perfekt. En julgran med ljusdioder till modelljärnvägen. Hela dagen får jag arbeta, jag får löda, jag får streta. Nu gäller det bara att inte bränna sig på lödkolven. Norrbotniabanan byggs i denna timma. Det kan Trafikverket intyga och lova. Flitens lykta, den gnistra och glimma tills rälsen är lagd mellan Umeå och Dover. Jo, Jojo! Det har minsann hänt en del under året som gått. Ta och lyssna på podden så kan Elisabet och Eva berätta mer. Men titta så fint det blev. <laughs> ja, det var värt fyra plåster och kylbalsam. Ser du stjärnan i det blå? Mm -hmm.